Det här är så Umeå bor välkomna till infernot med Holmlund och adels från Liljerot. Övertalningar mer eller mindre hot, där kultur blir kapitalets midvinterblod. Så vad fan har vi våra artister? Jag lyfter frågan, för sista månaden känns det som att bara Christer vågar sitta gråtande satin och bara missförstår han. För staden sjunker nu och Baltikgruppen snickrar båtar. Jag pissar på all och staden mellan broarna. Skariska villan där vi trallade till tonerna. Ingen ska tro vi tog vårt namn från en grushög. Fåglarna på torren hotas numera av en duvhög. Krutrök från ängarna på ram. Slutlek när kängorna på gatan stoppas upp inte längre utan mafa. För hela staden gick pengarna tillbaka. Jag ser en stad rivas, jag ser en annan byggas upp. Kulturen avlivas, för Vasaplan ska snyggas upp. Och vi kan avskriva det som vi tidigare köpt. Det här är baksidan när hela stan har blivit trött. Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Jag menar ju på knarket här. Ajabaja, här med nisten. Nu har du verkligen satt dig i klister. Nu är du en del moderater och krister. Rev våra daper trots att ni visste att de flesta ville ha det kvar. Men du bär inte några samvetskval. Du fick skriva några handelssamtal och kör ut punken från innerstan. Vad? Jag vill inte ha någon B75-kung som vill riva ner vår del av centrum för att kunna bygga fler hotellrum. När det fria ordet är begravet och täckt, staten och kapitalet är en sekt. Och du blir påsatt av ditt eget kommunalråd. Ställer vi oss frågan, går det bra då? Jag ser en stad rivas, jag ser en annan byggas upp. Kulturen avlivas, för Vasaplan ska snyggas upp. Och vi kan avskriva det som vi tidigare köpt. Det här är baksidan när hela stan har blivit trött. Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Big Book Carlings Game Franchise, kort med café, bärpaj, strips med ny på Max French Fries, 50 kommuner. Big Book Carlings Game Franchise, kort med café, bärpaj, strips med ny på Max French Fries, 50 kommuner. Sävar! Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Välkommen till staden mellan solarna, där beslut tas i bastu mellan polarna. Avslutas med en middag på Victoria, en utopi där vi river vår historia. Det ser som grundskott mot den lokala demokrati och skam för Umeå faktiskt. Till syvende och sist så vet ni att det är en fråga om makt.